Gott folk, jag har sett kommentarerna och jag förstår er frustration. Jag lägger inte upp tillräckligt ofta och videosarna har blivit mycket kortare. Som många av er förstår så beror det här på att det tar tid att redigera, jag gör större projekt och sen blir jag typ aldrig nöjd, så att då måste jag bara jobba och göra om. Men idag tänker jag att vi går tillbaka till förr. Vi provar att göra video där jag bara kör och så får det bli som det blir. Liksom längre video, mindre redigerat, allt sånt där. Så får ni gärna skriva vad ni tycker i kommentarerna. Det jag tänkte vi ska göra i alla fall är en bifarm, för att den här byggde jag för ett tag sedan. Och det här är bara en vanlig bifarm med vax och honung och den fungerar och gör sitt jobb. Problemet är att vi just nu bygger en sån här räls över och den här står lite i vägen. Plus att, ja, den ser inte riktigt bra ut. Så där då, där har vi den bortplockad. Och vart ska vi nu bygga upp den här? Alltså det här är ju industriområdet, så jag tänker att det måste bli här någonstans. Och det finns ju massa bra positioner. Vart ska man bygga en bifarm? Här bort då. Det här tror jag kan bli en bra plats. Den är precis vid sorteringen. Och grejen är att så länge bifarmen är inladdad, då kommer den producera honung och vax. Och nu ska jag försöka göra den här mer effektiv kan man säga. För att den förra var bara som en temporär grej liksom. Men den här gången ska vi ha ordentligt med utrymme. Allt fångas upp i samma kistor och sådär. Så om vi bara sätter ut dem här. Så tänker jag då att det där är vax, det där är honung. Och kopplar vi då in varje kista till, säg, 4 bikuper. Då borde vi få en ordentlig output. Så låtsas som att de här blocken då är bikuper. Vi måste ha en placeholder för annars flyger bina iväg. Det var tre per kista. Jag ska vara ärlig så att jag kommer inte ihåg vem det var som designade redstonen för den här. Men den fungerar så pass bra att jag tänker att vi använder den ändå. Principen är i alla fall simpel nog att jag förstår den för en gångs skull. Så grejen är här att vi har dispensers då som har saxar eller honungsburkar. Och sen kommer vi sätta ut en comparator som känner av när bikuper fylls eller att det blir en block update. Så tar vi nu ut redstone från de här och sen sätter vi comparators här under. Då är redstonen i princip klar. Och vänta nu, det här blir ett problem. För att jag behöver ha redstone som går under. Vi får höja upp den här. Men nu, kolla! Så fin den blev. Då fattas bara blommor till vardera. Och jag tänker att nu när det är natt så måste vi passa på att släppa ut bina. Här ska ni få. Och man kan ju ha typ vilken blomma som helst, så jag vet. Så, och nu börjar vi bara in det här. Så ska vi strax släppa ut bikuporna. Hur gör jag det här på bästa sätt nu? Jag måste sätta ut bikupan och sen stänga för. Ja, men det gick ju bra. Okej, nu är alla de här fyllda. Och då tänker jag att om vi sover så får vi se om de kommer ut. Okej, bina. Varsågod och stiga upp. God morgon. Hörni, passa på att prenumerera. Titta, det är ju ett under. Så nu kommer de hålla på här. De kommer pollinera och fylla på bikuporna. Och då kommer då våra såna här comparators känna av det. Ni ser, den här redan igång. Jag har dock inte lagt i saxar nu och sånt där. Så jag ska hämta dem. Nu ska vi se här. Så sax, det blir vax. Så vi bara aktiverar den där. Aha! Då borde det ha kommit ut lite vax. Nice! Då gör vi så att vi fyller alla dispensers. Oh, men vänta nu. Vi skulle faktiskt kunna ta och fixa Unbreaking 3. Ni vet, när man har gjort en ordentlig trading haul, då är det billigt det här. Här, en per bok. Ja, tack. Och så bara... Åh, mina stackars levlar. De här kommer alltså hålla betydligt längre. Nu börjar i alla fall samtliga vara aktiverade. Så här har det blivit vax. Och här har det blivit honung. Ja, de kommer fyllas upp sakta men säkert nu. Det vi har kvar att göra, det är det visuella. För att, ja, den här ser inte bra ut. Och vi ser, skyltar. Vax. Gratis att ta. Honung. Gratis att ta. Alltså jag har så många idéer nu, men jag måste bestämma mig. För att man kan göra som en sån här stor honungsburk. En bikup, ett stort bi. En sån här björnflaska. Men jag tror att jag vet vad jag ska köra på. Jag tänker typ en ram från ett bibo. Ni vet, en sån som man använder för att göra honung och vax. För att det fastnar liksom i framen och sen tar man upp den. Och just bisaker råkar vara en av de områdena där jag tycker att birch passar in. Alltså annars brukar jag aldrig bygga med birch. Men jag tror att det är bästa valet här. Så, och så ska vi ta bort det här. Det här tror jag ändå kan bli riktigt bra. Vi drar balkar rakt över, under, och nu börjar det regna. Och vips, så har vi nu en stor frame. Här råkar också göra trapdoor, så vi använder dem på kanterna. Sen hade jag som tur var massa honung och vax kvar från förra farmen, så jag tänker använda det till den här. Jag tänker att det börjar med liksom vax här på toppen. Sen rinner det då ner och blir till honung. Och sen täcker vi bakre lagret helt i vax.
Kan vi blanda in lite gul concrete? Det tror jag. Jo, det här ser väl hyfsat ut. Om man fattar vad det är för något, jag hoppas att man gör det. Det ser något kaosartat ut, men jag tror man kan se vad det är. Sen här bak så kommer det vara lite tomt. Men det är också för att man ska ha chans att gå upp dit. Och det ska jag också fixa nu, för att jag har ingen trappa upp. Så har man tillgång till refill-området. Och jag kollar nu, det vart en avancerad stig, men den fyller sin funktion. Sen tänkte jag man kunde bygga små bin i luften. Man bara kör två block, gadd, vingar, ögon och antenn. Ja. Det ser ut som typ en eldfluga. Jag tror vi kan fixa den. Ja, men titta. Nu ser det faktiskt nästan bra ut. Tyvärr försvann gadden, men jag tror inte jag har så mycket val. Men sådär, då har vi ett par bin också. Nu ska vi se från avstånd här. Ja, men titta. Alltså, det är väldigt simpel och så. Men den fyller funktionen. Man ser typ att det är ett biställe, kan jag tycka. Och här har vi då vax och honung. Och det jag ska göra nu är att sticka iväg och samla in lite fler bin. För jag tror inte att mina kupor är i full kapacitet. Och jag har sett att det flyger runt en hel del i lilla dalen här borta. Kolla. Fånga in den här. Hej. Sorry. Ja, det finns ett par här. Jag tror 4-5 stycken. Jo, det är med. Och där. Sen tror jag att det går att flyga med de här. Om vi är väldigt försiktiga. Jo. Vi ska inte göra samma sak som vi gjorde med Rufus. Men titta, här har vi en till. De är verkligen... Och där är en till. De är verkligen överallt här. Alltså, det är verkligen som att typ har ett gäng ballonger på sig eller något. Och jag tänker nu att vi ska breeda de här. Stoppa in dem i bikupor. Och sen kan vi byta ut dem mot de som är där uppe. Här har ni. Ta lite blommor. Så blir det bibebisar. Kallar man dem så? Ja, titta. Vad söt. Oj. Flyg inte iväg nu. Och så ser om vi kan ta och crafta bikuper. Och är det inte konstigt ändå att man behöver honung för att göra bikuperna? Jag fattar att det är så här, de vill använda sakerna från den uppdateringen. Men det känns som en så här dum grej. Att vill du skaffa bin så behöver du ha bin. Och ja, jag vet. Det finns ju naturliga också. Men de här är rätt schyssta liksom. Här har ni i alla fall blommor så att ni kan generera mer pollen. Sen gissar jag att vi måste bygga in dem i en sorts glaskupol. Wow. Okej, de kunde jag så. Då behöver vi definitivt bygga in dem. I och för sig så är det ju in i dem där de ska. Men jag tror att de flyger iväg annars. Här har ni, vi gör en liten insektsburk. Okej, så där är någonting då. Där har vi dem. De små vilda bina. Och ja, vi lär ju släppa loss dem. Så. Och egentligen borde vi bara ha en bikupa kanske. Men nu verkar de ha satt sig alla. För att vi vill ha 4 bin per kupa. Och man kan inte se det i survival på något sätt. Så att vi måste liksom se när de flyger in. Och sen gör vi så här så att det blir en dubbelingång. Så att man inte råkar släppa ut några bin. Oh, jag fick just världens idé. Ni vet på Bedrock Edition, då kan man använda Bone Meal för att få blod. Okej, det kunde man tydligen på Java. Jag tänkte att så här, med de där pink petals så kan man göra så här. Så att vi kan göra en renewable blomsource för att breeda våra bin. Nu blir det redstone här så vi behöver 4 dispensers. Och så sätter vi blommor framför dem och kopplar alla till redstone. Då behövs bara en klocka då. Och jag vet att man kan få observers på något sätt och aktivera varandra. Det är säkert så och så. Ja, om vi tittar. Så där kan vi få dem att göra sådär. Jag knuffar den här med en piston. Ha! Då kan vi enkelt sätta på och stänga av. Så fyller vi dessa med bone meal. Okej, jag vet inte om det här kommer funka. Men vi provar. Så vi ser. Ha! Okej. Ja. Det är ett koncept. De verkar inte vilja plocka upp. Lite har de plockat upp. Okej, vänta. Vi får köra om. Vi ska hålla oss så här. Histor, hoppers, minecart, gräs. En hopper minecart kan ju samla in items från toppen av ett block. Så sätter vi då en blomma där på. Och sen glas runt om. Och det spänser där. Då tror jag att vi har lösningen. Jag ska bara installera 2 till. Då så. Då tar vi och kopplar in där till vår klocka. Sen är ju frågan såklart om man verkligen behöver 4 stycken. Alltså det här är ju lite overkill. Men vi slår igång den. Vi får ändra här till repeaters. Hoppas inte det här påverkar hastigheten. Och kör. Men titta. Så nu kommer den där bara slösa bort all bone meal i. Men då åker den så ner. Hello. Vänta. Varför samlar inte den där? Vi får nog göra så att minecarten åker fram och tillbaka. Okej, vänta lite. Power drill. Så på med den. Då så. Dra igång den. Det låter som att den... igång. Okej, nu är det slut. Men som du ser, allt plockades upp
och kommer ner här nu så har vi blåbor. Jag lovar, en restaurant hade gjort det här 1000 gånger bättre på 3 sekunder. Men jag är ändå nöjd för att nu har vi blommor. Och nu kan vi alltså ta och breeda våra små bin så att vi kommer ha en oändlig bisource. Eller ja, det är inte oändligt för vi behöver ben. Hur känns det? Jag känner mig nöjd för dagen. Låt mig höra vad ni tyckte och vad ni vill se mig göra här näst. Så hörs vi i nästa video.